ni ska få en liten uppdatering. Vi har precis anlänt till vad heter det? Park Inn Radisson Hotel Malmö. Där Josef. Han sitter och kollar på Titanic. Där är hans säng. Här är min säng. Eller det är tvärtom. Här är min säng. Jag är redo, jag tror jag är redo. Mm. Så att klockan är 10:40. Dags att gå ner och ta en bira. Tjena, tjena. Klockan är 00:23. Jag och Josef sitter här nere och tar en cig. Och det beror helt sonika på att vi går las. Så börjar man irritera sig på så här små flugor i ansiktet och flugor överallt. Så tänder lampan. Det är helt svart i hela taket. Det är svart. Flera tusen flugor i hela rummet. Ingen aning om vart de kommer ifrån. Så går ner till receptionen. Och det är helt fullbokat hela hotellet. Han kan inte göra något. Ja, vad ska vi göra? Han erbjöd sig i alla fall att bädda i konferensrummet. Ja, vad kul. Vad ska vi... Ja, så här sitter vi. Kul. Ja, de kunde inte göra någonting och han fick inte lämna receptionen. Vill ni sova i konferensen? Fuck, har du en dammsugare jävla fuck vad mycket. Ja. Ja, det där är typ 5 flugor. Så ser man här. Det är helt kolsvart här. Det är överallt i det. Och de svärmar i ansiktet. Ja, det är nice. Har du filmat det ordet? Jag tror det är därifrån. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det är överallt. Kudden. Kolla här hur mycket. Det är helt fullt i sängen. Ja, fuck. Kolla. Ja. Stäng dörren. Konferens. Här är min nya säng. Ja. Det var ju... trevligt. Fick ingen nyckel hit heller. Men han är där ute hela tiden så han skulle öppna åt oss. Gå ut genom fönstret. Ja. Ja. Det är nice. Här ligger mina guns och Josefs gun. Ja. Bottenvåningen. Ica Maxi ligger där. Det är bra. Klockan 7. Vad är klockan? Ja, den är 1. Fan vad nice. Ja, fett nice. Man måste hålla humöret uppe. Det är nice. Jag ska gå och lägga mig på min brits här. Här är min jail. Nu har man kommit till säng i britsen. Och det lyser från taket. Ja, det var nice. Hur går det för dig, Josef? Ja. Har du någonsin sovit i något dröm med 10 meters tak? Det är en projektor där, du kanske ska slå på en rulle.